bra ändå. Tröttare. Come on in! Jaha, med skåda och vi är mid-tier typ. Den här sidan med den här är jobbig. Like, dude, what is this? Det var ju skönt. Kolla det paintjobbet här. Så det saknas en när jag bär dem. Standard B där också. Så, 1-4. Nu tycker de att ja, det här är en bra idé att ditcha ner. What the fuck? Is that a T-95, my sir? Bra gjort att T95-man. Unexpected liksom. Minst sagt. Ja du. Det här kommer inte gå jättebra för den här killen. Ja.
victory på Malinovka. Vi vann den. Haha, nice. That is actually good. Nightfire, snygg tank. Ja, den är väl trevlig. Guido. Accidents. Risky med allt det där bakom oss. We'll see. Maybe I live, maybe I don't. Dude is roasting. Jag håller på att throwa den här skiten. För fan, har du aldrig varit här förut eller? Jaha, har du? We'll be right back.
Not bad. Oh. 5-8 damage. 500 measly assist, men det var nästan så laget slängde nästan den här matchen alltså. Tackar vi för. Gave it every goddamn chance. Oh, en ace också. Mysigt. Victory på förra. Ska se hur det gick. 3 på damage. 3 på exp. Så att, pretty nice. Och den här är givetvis bra då. Ace. Vi har Leffes Lighthouse. Vi har High Caliber. Så, team scoren. Ska bara köra den här. 5800 damage, 5 kills, 1442 exp, 535 assist. Och givetvis gick vi back lite grann, men det är skitsamma. När man får de här riktigt sköna gamesen, who gives a fuck liksom. Någon introvert typ någonstans. Anyway. Ladies and gents, skåda. Skåda T50 till 9. Love it. Well, inte alltid, men ofta. Oftast. Goddamn chance.